Jag har en funktion här och jag får veta det att jag har ett lokalt maximum när x är lika med 0. Det här att jag har ett lokalt maximum betyder också att derivatans funktion när x är lika med 0 är detsamma som 0. Och Det jag ska göra här är att jag ska bestämma värden för a och b som uppfyller det här. då, Vilka värden får a ha och vilka värden får b ha? Så jag sätter igång och deriverar och tänker nu att a och b är konstanter och variablerna som jag deriverar med avseende på det är x. Så jag får här då f' av x det är detsamma samma som två stycken Ax plus b-3. minus Sådär! Och sen visste jag ju då att f' av noll var lika med 0 så det betyder ju att 0 är lika med och så sätter jag in en nolla istället för x. Så jag får då 2a multiplicerat med 0 plus b minus 3. Det här då kan jag förenkla. eller Det här kan, är ju lika med 0 så jag kan skriva ner det här som 0 är lika med b minus 3. Och så sen flyttar jag över minus 3 på den sidan så får jag att 3 är lika med b. Sådär. Okej. Okay. Och nu vill jag ju att det här ska vara ett maximum. och Om jag ritar ett koordinatsystem så här. Så ett maximum betyder ju, eftersom att det här är en andragradsfunktion, betyder ju att kurvan ser ut på det här sättet. Så. Ursäkta att jag ritar lite dåligt, det har att göra med min ritplatta. Så här har jag mitt maximum. Det här brukar jag kalla är en surgubbe eller sur mun. En sur mun, om man är sur så är man negativ. Så jag har alltså en negativ X2-term. Ger maximum för en andra grads funktions... Graf. Sådär. Så jag har alltså då en x2-term som ska vara negativ och om den här ska vara negativ så betyder det att a måste vara mindre än noll men däremot så får a anta vilka negativa värden som helst Jag kommer fortfarande att ha en lokalt, ett lokalt maximum vid x lika med noll om B är lika med 3. Så det är det som är det viktiga här. Så svar A måste vara mindre än 0 och B ska vara lika med 3. Så här har jag de A och B-värden som uppfyller det som uppgiften frågar efter.